Jag heter Lotten Wahlund och är doktorand på SLU och RISE. Det jag undersöker i mitt forskningsprojekt är en ny teknik som vi brukar benämna virtuella stängsel. Där vi ska titta och undersöka hur nötkreatur kan lära sig den här tekniken och hur de mår när de använder den här tekniken. Det här är då halsbandet som djuren har på sig. Det virtuella stängselhalsbandet helt enkelt. Och det består då av en nackrem i gummi och sen har du 2 kedjor i metall och längst ner är själva hjärnan skulle jag kalla det för. Som har ett batteri och sen så har den solceller som laddar upp det här batteriet. Den här tekniken bygger på att djuren ska lära sig förstå en ljudsignal och att de då ska vända tillbaka om in i betet. Så att när djuren kommer till den virtuella stängselgränsen, en GPS-gräns som du har ritat in i din telefon, så får de en ljudsignal från halsbandet. Då ska de vända om och gå tillbaka. Om de inte gör det så får de en svag elektrisk stöt i halsbandet. Om de fortfarande inte vänder tillbaka så kommer en ny ljudsignal från halsbandet som ger dem en ny chans att vända och gå tillbaka in i hagen. Det här upprepas maximalt 3 gånger. 3 ljudsignaler, 3 elstötar. Sen stängs systemet av och det kommer en notis i telefonen till lantbrukaren att nu har ditt djur rymt. Där såg vi att den brunvita kossan fick en ljudsignal och vände. Om djuret skulle ha rymt men själv väljer att gå tillbaka in i hagen så händer det ingenting. Den får inga ljud eller stötar på vägen tillbaka in i sin virtuella hage. Utan den kan gå rakt in och så aktiverar systemet sig själv automatiskt. Fördelarna med den här tekniken är ju att den är väldigt snabb och flexibel jämfört med ett vanligt elstängsel. Så att på några få sekunder så kan du hänga in en helt ny yta eller du kan ändra gränserna på din hage. Och det här gör ju att vi kan utnyttja och använda betesmarker dels som har växt igen eller ta an oss nya betesmarker som inte kanske är ekonomiskt effektiva att stängsla in med vanliga elstängsel. Och vi kan styra betestryck till exempel på ett helt annat sätt än vi gör idag med vanliga elstängsel. Vi kan skydda känsliga djurarter, växter som behöver blomma och fröa. Så att den kan ju verkligen bidra till den biologiska mångfalden som vi har ett mål av att göra i Sverige. En annan fördel med virtuella stängsel är att du hela tiden vet vad dina djur är. Så du kan se i din telefon deras position, så när du ska gå och göra din tillsyn så hittar du djuren på en gång. Skulle det vara så att ett djur rymmer ut från den virtuella hagen så kan du också se vad djuret är hela tiden och åka dit och fånga in det. Här ser vi då den virtuella hagen i försöket. Och de vita symbolerna här, det är djuren som går i hagen just nu. De ljusgröna områdena är där djuren har varit lite grann. Och de röda områdena är där de har varit ganska mycket. Och här kan man då ändra sina stängselgränser, utöka sin hage eller förminska sin hage bara genom att dra med fingrarna. I försöket så filmar vi djuren för att titta på deras beteende. Vi har också aktivitetsmätare i deras öron som registrerar deras beteende. Och sen har vi samlat mycket träckprover. Och i de här träckproverna så analyserar vi stresshormonet kortisol. Så då kan vi se om djuren har varit stressade eller inte. Idag är den här nya tekniken inte godkänd i Sverige. Jordbruksverket vill veta mer om djuren kan lära sig att förstå den här tekniken och hur de påverkas av att använda den här tekniken. Vi som arbetar med den här tekniken får en del frågor om hur den fungerar tillsammans med rovdjur. För det är ju så att med virtuella stängsel så har vi ju ingen fysisk barriär för rovdjuren utan de kan gå rakt in i hagen så att säga. Men å andra sidan med den här tekniken så har ju djuren möjlighet att fly.
De kommer att få 3 ljudsignaler och 3 ljudstötar, eller 3 elstötar, men sen så kommer det att larma i lantbrukarens mobil att djuren har rymt. Och då kan lantbrukaren direkt åka dit och se vad det är som har hänt. Försöket kommer pågå några veckor till. Sen är det dags för det stora analysarbetet. Det är inte bara i Sverige som man gör försök inom det här området, utan det är även ett stort intresse i Europa bland andra forskargrupper. Det här är ett ämne som jag tycker är otroligt roligt och spännande. Och jag har märkt det framförallt genom det stora intresset både från lantbrukare och näring under de åren som jag har arbetat med detta. Så det har varit jättekul och kommer bli väldigt spännande att se vad som händer framöver.